Håll det långt till sig, kom igen! Kom igen då! Kom igen, det ser ut så! Kom igen till så håller du åt nu! Håller du åt till så här, kom igen! Kom igen, Lutinsö! Kom igen, Lutinsö! Gå ta ett åker! Kom igen nu! Kom igen nu, Tyresö! Kom igen nu! Kom igen nu, Tyresö! Måste vara fort! Kom igen nu, Tyresö! Kom igen nu, Tyresö! Kom igen! Kom igen nu! Kom igen nu, Tyresö!
Baldwin! Recto! Kom igen nu för fan! Kom igen nu till så! Kom igen nu! Kom igen till Tyresen! Det är inte så svårt. Kom igen nu! Tobbe!
Filip Andersson har gått ut på 2 minuter. Kom igen nu Tyresö, kom igen nu! Bra Dave! Bra Dave! Kom igen, försvaret nu! Kom igen, strax till Tyresö! Kom igen nu! Kom igen Tyresö, kom igen! Kom igen Tyresö! Bra Samuel! Kom igen nu! Händer ingenting! Armen uppe! Bra Samuel! Bra Jocke! Bra Tyresö! Håll emot igen Tyresö, kom igen nu! Håll emot! Thank you.
Kom igen, Tyresö! Kom igen! Håll linje, kom igen nu Tyresö, kom igen nu!
gula, vi kan dansa hurra hurra! Kom igen nu Tyresö! Kom igen! Kom igen Tyresö, håll emot nu! Kom igen Tyresö, håll emot nu! Håll emot! Håll emot Tyresö! Håll emot Tyresö, håll emot! Bra jobbat Tyresö! Kom igen, håll emot Tyresö, håll emot! Henrik Ahlström har gått ut på 2 minuter samtidigt som... Oh.